St. Matthias Catholic School was not the epitome of wealth in the neighborhood I grew up in Chicago. So much so that our gymnasium, was kind of a half gymnasium, half theater. So we would have like a wooden stage with a red velvet curtain, and then in front of that there was like a basketball hoop. So we would have to switch off a lot of times. I had just transferred there recently because the school I was at before was so broke, just like my new school, that it was only going to go up to 6th grade, which means that I would have to go to a new school for the next 2 years. So my first day at St. Matthias was as awkward as most first days go. It's kind of like nervously staring at your feet, trying to figure out which of the kids looked the most approachable. And so after a long day, it was time for gym class, which was usually the last class of the day. So I walked up the creaky wooden steps of our stage/gym, and where you would normally find like a stage area like this, there was a locker room. So they put lockers on the stage area for us. So a place where you would normally see like children reciting Shakespeare was now like sweaty, giggly 11 and 12-year-olds gossiping. So around this point, Pamela Karanugan, who was a very friendly but very neurotic Filipino girl, came up to me and broke the silence that up until that point had been mostly just lockers opening and closing. So what kind of music do you like? I love this question. This is a classic question, one that I could answer. Well, I like the 1950s oldies station, and I like alternative music a lot. Now, I did like 90s alternative music, but having just been to my first concert a year before in 1994, I couldn't tell you the difference between a Pearl Jam versus a Nirvana, or the difference between the two. So Pam says to me, I love the oldies station. Now, Pam was also a devout Baptist, so even if I said 90s alternative, she wasn't going to start talking to me about 9 Inch Nails or something like that. So the other girls in the locker room also said the same thing, that they were really big fans of oldies music. So I thought, yes, this is going good. This is going good. So Pam, she's changing into her gym uniform, and she starts singing the 1966 rock classic Wild Thing by the Troggs. I emphatically joined in because I love this song, and the other girls joined in too. Yes, I thought, I'm bonding with these girls. Wild thing, you make my heart sing. Sonia and Kelly, who I would later become really good friends with, also joined in. You make everything groovy. So at this point, we're like this whole like gym room of like makeshift choir girls swinging around our like gym shirts and our shorts, singing this song. Wild thing, you make my heart sing. Our preteen joy was soon put to a halt as the red velvet curtain that was in front of us dramatically flung open to reveal the matriarch of our school, Sister Martian. That's her real name. That's her real name. Now, Sister Martian was a pint-sized woman with a scowl on her face that could cut through glass. And she had hair so high, white, and bouffant that like Marie Antoinette would just be red with envy. She frantically looked around like some velociraptor in Jurassic Park, trying to find its next prey. I was in shock. The rest of the girls just completely shut up. Pam, the devout Baptist, looked as if Jesus himself had sent this tiny woman down for her final judgment. I raised my hand cautiously. I'm singing? I said in like this half question, half answer, because I didn't know what she wanted me to say. Pam, me too. The rest of the girls didn't say anything. And they had just been singing with us like minutes before. Sister Martian came up to us and growled, "This is not a cabaret." A statement I found ironic, coming from a woman who not minutes before had theatrically exposed herself from behind a red velvet curtain. But you know, whatever. Again, none of the other girls said a thing, so Pam and I had to take the heat. Sister Martian ended up sending us to her office. So as Pam and I are walking down the hall, I was trying to figure out what just happened. I'm like, am I really just getting sent to the principal's office right now for singing a song
on my first day at this new school. Pam looked as if she was about to cry. She was probably crying. So we go and wait in Sister Martian's office, which was very sterile and bare in that kind of 1960s, 70s Catholic school way, except there was a couple of crucifixes on the wall for dramatic effect, which worked very well. If you ever want to scare people, just do that. So we're sitting there waiting for her to come in. She finally does. She like lurches into the office. She reiterates her point about decency and, you know, not singing at gym class because this isn't a cabaret again. Like, she must have been obsessed with cabarets, I don't know. And she comes up to me and she says, "You're new here, so you don't know any better." And she sent me back to the class. Poor Pam actually ended up getting a pink demerit slip that went on her record. So I had sang my way into this new school, and I had gained a little bit of notoriety from the new students, or from the rest of the students, because I was like the new girl who got sent to the principal's office on her first day. I laugh about it now with my parents, and anytime that song comes on the radio, literally to this day, they're like, "Hey, it's your song." But sometimes I think I would really like to know what Pam's up to, and maybe if she wants to get the band back together, and maybe we might see what Sister Martian's up to. Thank you. Det här var jätteläskigt. Det är så här, man bara, vad kul det ska bli. Så nej, det här är värdelöst. Jag tänkte prata lite om att vara feg och att sen bli lite mindre feg. På gymnasiet så var jag kär i en tjej som heter Jannica. Hon var min bästa väns vän. Och hon var liksom så här söt, smart, snygg. Så här, wow. Och dessutom så spelade hon gitarr i ett band. Dubbel wow eller trippel wow, kvadruppel wow kanske. Hon var som liksom så här, en ros i ett fält av ogräs. Men vi var vänner och det var så här härligt att vara vän med henne. Och jag tänkte så här, jag behöver inte berätta för henne att jag är kär i henne. För jag tänkte så här, fan, det här duger ju bra att vara vän. Men egentligen så handlar det om den här rädslan för att om man berättar att man är kär i någon så får man höra att vi kan bara vara vänner så dels förlorar man den här drömmen att det kan bli vi två. Och dessutom som den här vänskapen blir någonting helt annat. Någonting mycket sämre. Så det gick kanske ett år eller någonting utan att jag berättade någonting. Och sen till slut så fick jag höra att hon har hittat en pojkvän. Och alla de här drömmarna om att Jannica och Daniel ska sitta i ett träd och hångla kraschade. Ytterligare en tid senare så var det dags för studenten. Och ni vet studenten, det är så, det är nice, det är ett avslut. Och så, vad kul med studenten. För mig var det inte så himla kul, för redan då hade jag liksom upptäckt att någonting var fel. Ytterligare några månader senare så hade jag börjat på mitt första kontorsjobb. Jag skulle föra över information från fysiska manualer till något nytt coolt datasystem. Och det är förvisso ett väldigt tråkigt jobb, men inte så tråkigt jobb som man skulle somna framför datorn. Men det var det jag gjorde. Trots att när som helst skulle en chef kunna komma fram och bara, Daniel, du sover på jobbet. Det ska man inte göra. Dessutom så började det klia. Ni vet hur det är med myggbett. Man vill klia och det är skönt att klia. Men man tänker man borde inte klia. Och sen så undviker man att klia. Så var det för mig. Det kliade som fan på fötterna och smalbenen. Och när jag väl kliade så var det så himla skönt. Det var liksom så här, ni vet hur det kan, typ sådana, ni vet heroin, någonting sånt. Men det var så här, nej, men det var så här superskönt. Så jag kunde liksom, när jag väl började klia så kunde jag inte sluta klia. Så till slut så blev det som blodiga sår på fötterna och smalbenen. Så varje gång man skulle ta på sig strumpor blev det som så här Indiana Jones moment. När man fick inte så här, om man kom för nära huden så bara kom en blixt av smärta. Och man kan ju inte ha strumpor. Då kommer jag så här, det var inte strumpor, vad är det konstigt. Det är så dumt. Och sen så var det den här någonting på natten som vaknade till liv ganska långt ner i min rygg, så jag kunde liksom inte sova. Det var någonting så jättenära huden, så här, någonting där som brände och gjorde ont, men jag kunde liksom inte nå det. Och någon av de där nätterna när jag inte kan sova för det är så ont, så ringer jag till min mamma. Det är sommar,
klockan är kanske 2 på natten och de är ute på landet som vanligt. Jag ringer, mamma det gör ont, jag kan inte sova. Hon är trött såklart, hon vill bara somna om och säger typ så här, du kan väl ta ett varmt bad eller någonting. Några månader senare så håller hon krampaktigt min hand. Jag tror att det blir oktober eller november, något sånt där. Allting är grått. Marken är grå, träden är grå, himlen är grå. Absolut gråast är den här betongen på Huddinge sjukhus. Vi är på väg för att träffa Mats, min läkare, som har undersökt så här, varför håller Daniels kropp på att bete sig så konstigt. Och vi sitter inne i Mats läkarrummet. Mats är lite så här som sån här läkare på TV4 som har solat för mycket och blond. Men det är jag och min mamma, och jag vet inte om det är jag som håller hennes hand eller om hon som håller min hand, men vi håller krampigt i varandras händer så att det börjar bli så här, handen börjar bli vit och alla muskler bara spänner. Och sen är min pappa där också. Och min pappa är så här en supersocial och kontaktsökande person. När han typ köper en trisslott på Pressbyrån så säger han typ så här, men det ger mig väl en lott med vinst på. Eller typ så här, om man är på restaurang och märker att så här, servitrisen är från Portugal så bara, Portugal, vilket härligt land. Vad tycker du om musiken? Jag gillar musiken och maten är väl bra. Vad tycker du om Stockholm? Tycker du om Stockholm? Bara liksom så här, men pratar och liksom så här, söker kontakt med alla. Nu sitter han där och pillar med sina händer och blicken är fäst i golvet. Han vågar liksom inte möta min blick och han vågar inte möta läkarens blick. Och sen så, det är Mats som pratar, det är han som läkaren som liksom för allting framåt. Och ganska snabbt så kommer han till poängen. Han säger, Daniel, du har cancer. Och det är bra. Han säger inte du har cancer, det är bra. Men han säger, du har cancer, du har någonting som heter Hodgkins lymfom. Och det är ganska bra. För att vara cancer är ganska bra. För vi har varit så liksom rädda för att det här kan vara leukemi, det kan vara någonting väldigt, väldigt svårt att behandla. Men Hodgkins lymfom, Daniel, det har vi koll på. Vi har känt till det i 100 år. Vi vet hur vi ska behandla det. Och ärligt talat, Daniel, så finns det en jättegod chans för att du kommer bli frisk och det kommer gå bra. Och det gick jättebra faktiskt. Efter typ 2 år av misär och hår som faller och ärr och spya och allt vad det innebär att ta cellgifter, så blev jag liksom friskförklarad. Och det var liksom inte den här, jag vet inte om man har någon bild av vad det innebär att få så här cancer, om man typ så här, nu, carpe diem, så här, nu så, det här tyget är så skönt och bara, och det här golvet är så, det är så träigt, jag vet inte vad man, men det var liksom inte som att man bara varje dag bara, nu ska jag sisa det dig. Men det var någonting som var annorlunda, för den här fegheten blev kanske lite annorlunda. För några månader senare så hade jag ett nytt jobb efter när jag blev så här friskförklarad. Det är sommar igen och jag jobbar med att sälja glass. Jag åker runt så här södra Storstockholm och lurar barn på pengar. Och kör den här och någonstans i Skärholmen, jag åker in på ett radhusområde. Det är en ganska fin kväll, klockan är typ 7 eller någonting. Himlen är blå, solen värmer fortfarande. Allting är nice. Jag känner så här, och jag är ganska så här, jag gillar att sälja glass. Jag är sugen på att sälja glass. Åker in på det här radhusområdet. Åker in på vändplan, kör min signal 3 gånger helst liksom, så att folk hör att man kommer och köper en glass liksom. Kör en 3 gånger. Bara kör in på vändplan, hoppar ut ur bilen bara glass. Och så är ingen där såklart, för klockan är 7 på kvällen och det är sommar och det är jättenice. Men det är en nice kväll så jag står och chillar kanske 20-30 sekunder. Och så ser jag att det kommer någon. Det kommer en tjej. Det är inte Jannica, men det kommer en tjej. Och när hon kommer lite närmare så märker jag, men hon är ju lite i min ålder. Hon är så solbränd och hon har lite så tajta byxor och bara, Fan, hon ser härlig ut. Och hon bara, jag ska köpa glass till min pappa. Bara, du ska köpa glass till din pappa, vad kul. Hon bara, jag ska ha sandwich. Bara, sandwich. Vill du ha någon glass? Och hon bara, jag kanske också ska ha glass. Ja, klart du ska ha glass. 88. Bara, 88, det är nice. Och så tar jag 88 och det är så härligt. Jag tycker hon är härlig och hon måste tycka att jag är sagt, glassförsäljare. Klart hon tycker att jag är härlig.
Och så tänker jag så här, nu måste jag göra någonting, jag måste lärt mig någonting, jag måste våga. Men hon har ju fått sin glass, hon är på väg därifrån och hon har gått 25 meter, bara, vad ska jag göra? Och sen 50 meter, ska bara 0737 44 48, ska bara skrika med ett telefonnummer, funkar det? Hon kommer ju bara börja springa då, nej, 0737. Och sen så 75 meter, vad ska jag göra? Och till slut så liksom se att hon har liksom kommit hem, eller vad man ska säga. Och se att hon går in på i ett radhus, 79an, så här, tänker jag. Där bor hon. Här står jag. Men jag tänker inte mer på det. Jag hoppar in i min bil och sen kör jag min runda, säljer glass. Och det går typ så 2 timmar sen är jag klar. Och sen tänker jag så här, men jag märker att när jag är på väg hem tillbaka till the secret Batcave of hemglass liksom. Så tänker jag så här, det här radhusområdet ligger på vägen. Och jag tänker, fan Daniel, jag ska inte ljuga, jag tänker inte på Jannike, jag tänker inte så här, carpe diem, men jag tänker typ, det här kan bli en kul story. En dag kanske man står framför en massa hyper och Berghs-folk och bara så här, nu ska jag berätta en kul historia. Så jag tar min hemglass och bara kör upp på det här radhusområdet. Jag vet ju var hon bor, så jag tar bilen och kör fram till huset. Nu så här, känner mig så stor och bara, ska jag så här, fan göra någonting kul. Jag bara hoppar ut ur bilen och då ser jag så här, sitter hennes pappa där. Jag antar att det är hennes pappa, en 55-årig så här man. Och jag bara, växel och Amanda, jag vet att hon heter Amanda, så här, växel, köpte glass Amanda. Och han bara kollar på mig, jag bara kollar på honom. Och han bara tänker så här, står en jävla glassbil här, varför står en glassbil framför vårt hus? Och han fattar ju vad jag håller på med. Han bara, växel, vad fan är det för skit? Men han är så här, han är schysst. Han bara, men kliv på liksom, så här, du kan gå in och säga till Amanda att du har lite växel. Och jag bara, jag ska göra det liksom så. Och jag bara, ska jag knacka? Nej, jag kan inte knacka när jag får tillträde till det här jävla huset. Jag kan inte knacka nu. Så jag tar upp dörren liksom och bara hoppar in i det här hallen och bara, Amanda! Och bara ungefär då inser jag typ så här, där står jag liksom i ett okänt hus med så här blåa hemglassshorts och mina så här smala bleka ben och en turkisk peppar t-shirt bara så här, nu ska jag leta upp Amanda och ge henne lite växel. Så vad fan håller jag på med? Och jag ser att det är en trappa upp och en trappa ner. Bara så här, jag kan inte gå runt och leta efter Amanda. Vad fan är det för jävla grej jag håller på med? Då ser jag liksom att det finns ett block och en telefon. Jag vet, när man förr i tiden så hade man en stationär telefon och ett block. Så bara går dit, skriver så här 0737 44 48. Om du vill prata om någonting annat än glass någon gång så kan du ringa mig eller smsa mig. Och jag går ut till farsan och bara, jag lägger den här i brevlådan. Så här, kan du säga till Amanda? Och han bara, I got your back bro. Det säger han inte, men han är schysst. Och så hoppar jag in i min hemglassbil och kör till the Batcave. Och sen några timmar senare så har jag kommit hem och det känns väl helt okej. Och jag har släckt allting, jag ska sova. Det är mörkt i rummet. Och så hör jag hur min telefon vibrerar. Tack så mycket.